Ny vecka, nya utmaningar. Alla är igång med sina i sina construction-faser skulle jag säga. Får vi hoppas. Hur gick det i måndags tycker du? Ja, i tusan, jag tycker det rullar på bra. Alla har väl kommit ungefär där man förväntar sig att de ska vara. Och det känns som det rullar på helt enkelt. Mm. Och där man förväntas vara just nu är ju egentligen att vi är inne i construction nu. Alla hinder ska vara undanröjda. Arkitekturen bör vara hyfsat satt. Och nu ska man kunna jobba ganska operativt med kraven och beta av de här delarna som finns i kraven och under krav och jobba med dem. Och det bör vara, nu har jag inte kollat, men det bör vara en del aktivitet på GitHub nu kan man tycka. Med commits. Det kan ju vara... Det tror jag nog att det är. Jag tittade till det idag. Det dyker upp lite hela tiden. Så det ser bra ut tycker jag. Och ett tips där kan ju vara att ni kan ju faktiskt, alltså om ni vill ha en liten utmaning också, så om ni jobbar med att ni har kraven som issues, så kan ni ju faktiskt när ni skriver commits, så finns det lite, det finns ju nyckelord i som GitHub triggar på. Om ni gör en commit där ni skriver closes till exempel, closes och sen en hashtecken och ett nummer kopplat till er issue då, alltså varje issue har ju ett nummer, så skriver man closes number eller hash 11, så kommer automatiskt issuen 11 att stängas, eller om man tittar i Waffle flyttas över till den här done-kolumnen, vilket gör att man kan faktiskt jobba även med kraven direkt i terminalen på det sättet, vilket kan vara ganska smidigt. Ja, det finns lite olika sådana här små tricks för olika saker och ting som man borde lära sig någon gång kanske. Ja, tänk på också att jobba med mycket commits här, alltså att ni försöker på något sätt få in någon sorts rutin om ni inte redan har det, på att inte göra för mycket på en gång, att ni liksom ni sätter, okej, nu ska jag fixa det här saken, eller jag ska skriva det här testet, sen när det är färdigt då gör ni en commit på det, så att ni får en liksom naturlig och fin historik som ni också kan nyttja för att backa tillbaka. Och vill man vara lite mer avancerad och testa features, så kan man ju göra sån här så kallad feature branching, alltså att man gör en branch när man ska börja jobba med något nytt, och när man känner att den branchen är färdig och den här saken är gjord, så kan man mergea in den i mastern och så kan man göra en ny sådär. Vidare, det är inget möte nästa vecka, ska vi väl vara tydliga. Nej. Nej, som sagt, nu går vi in i construction-fasen och det brukade rulla på. Då brukar inte, vi märkte väl det förra året eller tidigare året, då brukar inte mötena vara så mycket att prata om, utan förhoppningsvis så är man på banan och vet vad man ska göra, så vi har inget möte nästa vecka helt enkelt, utan vi har nästa vecka igen. Kör vi väl. Precis. Så får vi se hur långt man har kommit då. Det betyder ju inte att man bara ska nu bara, åh vad gött, nu slipper jag skriva sprint backloggar här och jobba med min dokumentation. Absolut inte, utan ni ska ju skriva såklart, avrapportera den här veckan, skriva en ny backlog för nästa vecka och jobba på precis som om ni inte hade något möte. Ni får jättegärna stämma träff och köra ett eget möte om ni vill med era gruppmedlemmar, om ni tycker det är skönt att ha den där avstämningen, om ni vill ha någonting att diskutera. Och jag kommer i alla fall göra som så att vi på nästa möte sen om 2 veckor så kommer vi att rapportera av båda veckorna så att säga. Så att det bör vara gjort. Så blir det ju. Annars har det varit ganska lugnt. Det har pratats lite om handledningshjälp och sådär, och vi har väl sagt det att det här är en rätt så ansträngd period för oss allihopa lärare då. Vi har mycket exjobb och sådär som rullar och mycket projekt och grejer igång. Och vi har inte tid i den här kursen att lägga in separata tekniska handledningspass eller något sånt där. Utan det blir ju upp till er var och en att söka den hjälp ni behöver. Och om ni sen söker den hjälpen via oss eller via Stack Overflow eller varandra. Jag skulle ju rekommendera gruppen i första hand, att ni nyttjar i grupp. Men ni är fria att söka hjälp så att säga. Och det är ju aldrig förbjudet att fråga heller, såklart. Det bästa som kan väl hända är väl att just nu har man kanske inte tid att svara, utan det kan ta en liten stund om det är någonting man sitter med. Men jag tror jag skrev någonting om det i Slack också där på någon fråga. Men var inte rädda för det om det är något man vill diskutera.
Vi kommer ju snart här prata med Elin Nilsson på ÅF Göteborg. Jäkligt intressant, som jobbar med som konsult och som gick utbildningen för några år sedan. Elin kommer bland annat att prata en del om vad man ska göra för att, ja, som nyutexad, hur man hittar jobb och sådär. Och ett tips i anslutning till det kan ju vara de här IT-pubbarna som jag har skickat ut dem. Ni har alla fått ett mejl, även ni på distans har fått ett mejl om en IT-pub som är ikväll faktiskt, på ett företag som jag har tappat namnet på. Jag tror de heter Optima eller Optimo eller något sånt här, som ligger borta vid slottet. Ett IT-företag. Jätte perfekt tillfälle för er som studenter att knyta kontakter med företagare, som jag absolut inte tycker ni ska missa. Det bjuds på ofta gratis öl, alltid har det gjort det, så att bara det, ni kan få en flaska öl där och en snitt eller någon liten buffémat så där brukar man kunna få, och så lyssnar man lite på företaget för att presentera några minuter vad de håller på med och så där, och sen är det lite mingel, man kan gå runt och prata med deras utvecklare, se hur de jobbar, kanske kör några frågor, fråga liksom, ja, jag pluggar webbutvecklare, vad tycker du liksom jag ska fokusera på, eller hur jobbar ni, använder ni versionshantering, jag tycker Git är jobbigt, vad tycker du, och sådär. Alltså, ni har jättemycket gemensamt redan nu som ni kan prata med, även om ni går i ettan. Så vi har, de brukar ju vara jätteintresserade av det, företagen också, de skriker ju efter att studenter ska komma på de här. Och det är absolut inget farligt. Det är inte som så att ni kommer att behöva ställa er upp och redovisa vad ni har gjort eller något. Nej. Det brukar vara väldigt avslappnat och skönt. Ja, precis. Så att det kommer att fortsätta sådana där, kanske ett par, tre stycken varje termin. Om intresset hittills har inte varit så stort, jag tror att ni är 5 stycken är det. Och det är faktiskt ettor rakt igenom nu som kommer att komma ikväll. Vi hade 10 platser ungefär till kvällens event. När ni hör den här inspelningen så är det väl lite risk att det är lite sent att anmäla sig också. Men det kommer fler tillfällen som sagt. Om det blir alldeles för populärt så kommer jag att ta anmälningarna till mig. Sen kommer jag fördela dem så att alla får möjlighet att vara med på det här. Men det har det inte varit hittills, utan det brukar vara 4-5 stycken som brukar vara intresserade av att komma. Perfekt, och redan nu scouta lite inför nästa år. Ni kan alltid säga att nästa år kommer jag göra exjobb, projekt. Har ni något intressant skulle jag kunna höra av mig till er om ni så här. Så att, och det är ju inte bara det här företaget då, utan det är IT, alla, eller inte alla, men väldigt många IT-företag i regionen är på plats. För er på distans, ja tyvärr, ni är ju jättevälkomna, men ni måste ju ta er till Kalmar i så fall, om ni inte redan är här. Så är det. Nu vill jag lyssna på Elin. Det tycker jag att vi ska göra. Då gör vi det. Hej Elin. Hej. Och kul att se dig. Det var ju jättelänge sedan, känns det som. Det var det. Du är ju... Snart 6 år sedan. Shit. Ja, det är så pass länge. Ja, just det. Tiden går. När du började, va? Du började på programmet 2010. Tidigare, ja. Precis. Precis, just det, precis när vi hade blivit Linnéuniversitetet också, tror jag. Ja. Och det är ju därför du är med här, för vi tar ju lite för vana här och ringer upp lite alumner som nu är ute på intressanta äventyr, så att ni får berätta lite om vad man kan uppleva som examinerad student när man går ut härifrån. Var kan man hamna någonstans? För du har ju gjort en lite spännande resan då, kan jag tycka. Jag kan berätta lite om dig själv och vad du gör nu. Nu så jobbar jag som webbutvecklare på ett företag som heter ÅF, som är ett stort konsultföretag, mycket inom industri men också inom IT och webb. Så nu sitter jag ute hos en kund, Havs- och vattenmyndigheten, och utvecklar dels en webbapplikation för iPad åt deras kontrollanter och ett program där fiskarna kan byta kvoter åt varandra. I Angular och Angular, JavaScript-ramverket och Java. Innan där så satt jag på ett företag som gjorde egentligen all sorts administrativa program för småföretagare i Växjö. Det var första jobbet. Och där jobbade jag med och utvecklade deras program i POP och Backbone och Postgres databas där. Ah.
Så du har fått känna på lite alla möjliga delar av webbutveckling då. Spännande. Hur var det? Oh, jag är jättenyfiken. Du började väl jobba i princip nästintill direkt efter studierna. Hur var det att komma ut som nyutexad? Var det läskigt eller var det liksom... Var det som du förväntade dig? Kommer du ihåg det? Ja, det här var svårt att komma ihåg vad jag förväntade mig. Men jag kommer ihåg att man kunde ju långt ifrån allt från början. Utan man fick ju lära sig allt eftersom. Så det är ju ingen som behöver må dåligt för att den inte kan allt första dagen. Hoppas jag. Det kanske bara var jag som kände så. Det vet man ju aldrig. Ja, men det tror jag är en rätt så vanlig kommentar jag får också. Jag kan ju inte allt. Hur ska jag kunna jobba med det här? Men nej, man brukar ju få rätt så bra hjälp på alla företag att komma in. Det är ju ingen som förväntar sig att man som nyutexad liksom ska ha... kunna allt. Nej. Absolut inte. Och sen så visste jag väl inte så mycket vilket språk jag ville jobba med. Kanske. Vi hade ju testat väldigt många olika och så. Och så då var språket mindre viktigt. Skulle jag söka... Alltså idag skulle jag kanske inte söka en POP-tjänst igen. Nej, inget ont om POP nu ifall... Vi har inte jättemycket kvar av POP, men det är många som tycker det är spännande med POP. Daniel lyssnar här. Nej, Daniel. Ja, utan då hade jag kanske... valt lite mer som jag jobbar med idag då, Java och JavaScript. Och det är ju aldrig, man kan ju alltid byta språk, så man behöver inte känna heller att nu fan, nu har jag valt fel här. Kan ju alltid byta. Just det där med att söka jobb är det ju alltid många som frågar lite om, och man funderar lite hur det är. Och du säger där, man kanske inte ska vara så nervös för att man inte kan något. Är det något annat som du kan tipsa om eller något sådär som du har märkt? Du har ju ändå sökt lite olika jobb. Sådär, ja. De som går tredje året har ju lite försprång i och med att då har alla kompisar sökt året innan. Så då kan man få tips om att man ska jobba. Vad man ska säga på intervjuerna och vad man ska begära för lön, det är väldigt bra. Annars kan man tips vara att kolla unionen, vad lönerna ligger på för nyutexade och sånt. Fackförbundet där, ja. Precis. Nu ska vi se här. Vad var det du frågade? Nej, det var lite allmänna tips just vid jobbsök, hur det går till eller liksom om du har något tips att ge. Jättebra tips är ju att skaffa en LinkedIn-profil och hålla den uppdaterad. Och för där rör sig väldigt många rekryterare och vi är ganska eftertraktade inom vår bransch, kan man säga. Man får säga nej ganska ofta helt enkelt. Det kan vara flera gånger i veckan nästan ibland. Så skaffa en LinkedIn och så kan det vara bra, och det tror jag ni gör redan på utbildningen, har GitHub-konton eller liknande där ni lägger upp alla arbeten så ni har någonting att visa upp. Grymt, ja, jättebra. Skaffa LinkedIn, lägg till mig också, sök upp mig och lägg till mig. Wow. Shameless self-promotion. Ja. För du är i Göteborg nu jag tror inte vi, det är inte så ofta vi pratar med så många i Göteborg, vi har många i Stockholm och sådär, men hur ser arbetsmarknaden ut tycker du, eller hur är känslan i branschen liksom? Är det svårt att hitta folk, surras det mycket och sådär, eller hur känns det? Det är jättesvårt att hitta folk. Den här kunden som jag sitter hos nu söker folk. Så de som, jag vet inte om någon är sugen på att hoppa av, så kan de ju jättegärna söka. Nej, stopp. Och söker också folk. Ja. Så det är bara Java och .NET och JavaScript, vad ni vill. Nej, det är jättesvårt att hitta folk och det är då likadant över hela landet, kan jag tänka mig. Så det ser jättebra ut för arbetsmarknaden. Det kommer ju inte ändra sig de närmsta åren för de som tittar på det här antagligen. Jag ångrar att den ställde den frågan till nej, ni får gå klart här. Sen söker man, ja. Så gör vi. Som jag förstår det då, sitter du ute hos en kund och driver olika, eller ja, en viss projekt och sen hoppar vidare till andra projekt, eller? Ja, precis. Det är tanken. Jag har jobbat på OFF i 7 månader nu, så jag har inte hunnit byta kunden. Utan jag jobbar på 2 projekt hos den här kunden. Om man då skulle försöka beskriva liksom hur ser en dag eller en vecka ut just nu där du sitter nu till exempel? Ja, just nu jobbar vi med en lite större feature som heter Stor liten fisk. Det säger inte så mycket, men det kommer komma nya EU-regler hur fiskarna ska hantera sin fisk. De ska börja dela upp det i stor och liten fisk helt enkelt. Så enkelt är det. Och då ska vi anpassa programmen efter det här och lägga till den nya funktionaliteten.
Så det kommer alltså, då får vi våra krav direkt från EU och sen så går den igenom ganska många steg tills den kommer till oss utvecklare. Och närmast mig så har jag en kravare och en UX-are, en grafisk designer då, som tar fram de här och hur ska det se ut och hur ska det fungera. Och sen så säger de, här Elin, ta och implementera det här. Så ser det ut den här veckan och på månaderna har vi daily små korta möten där vi berättar vad vi gjorde igår, vad vi ska göra under dagen om vi har några problem och ibland söver de ut och blir mer saker och sådär. Grundtanken är att jobba efter Scrum, men vi har gjort Scrum alla vår version. Det är nog ganska vanligt. Ja, jag tror det är nog inte många som följer Scrum rakt ut, men vi plockar cherry picking, tar de bra grejerna och så. Och skiter i de saker som inte passar dem. Hur många utvecklare sitter som du jobbar, alltså sitter du, är du själv som utvecklare eller känner du, har du en grupp som ni är några stycken som jobbar med som du får stämma av med och sådär, eller hur brukar det se ut? Vi är ju två projekt och innan nu har vi varit tre utvecklare på de två projekterna och vi var 11 personer på projektet totalt. Vilket har varit lite i förhållande till de andra resurserna jag har tyckt. Bara igår så började en utvecklare, så nu är vi fyra utvecklare. Mm. Men det har alltid funnits folk att prata med och sådär. Det finns folk i andra projekt i närheten som man kan prata med. Mm. Alltså. Mm, spännande. Och de här, hur brukar ni göra när ni... Ja, ni jobbar ju enligt Scrum så att ni har ju liksom på något sätt krav som ni liksom fördelar på de här morgonmötena då. Ja, precis. Mm. Vi tar de här kraven som kraven kommer fram med och så bryter vi ner dem i mindre tasks som vi ska gå igenom. Mm. Och är det så att vi får in buggar från användarna eller från någon av de andra projektmedlemmarna så kommer de in i ett program som heter Jira där vi har all vår... Vad kallar man det? Allt sånt helt enkelt. Mm. Mm. Cool. Som sagt, nu har du bara jobbat med ett projekt. Är det här liksom någonting som ni kör i OF eller vet du om det är liksom projektmodellerna skiljer sig beroende på vilken kund man är ute hos? Eller? Ja, vi får ju anpassa oss efter kunden. Jag jobbar ju till exempel med, även fast jag inte sa det i början, så jobbar jag med Prime Faces också. Jag tycker inte om Pinefacet, så jag brukar inte säga att jag jobbar med det. Men det är ett JavaScript-ramverk som är hårt kopplat till jQuery. Mm. Och, så det har ju kunden valt. Och det är för att de inte har JavaScript-kompetens på arbetsplatsen helt enkelt. Så då får vi anpassa oss som konsulter. Mm. Om vi nu tittar på dem, alltså nu gör ju studenterna sitta här och jobbar i sina projekt och sådär. Vad tycker du... Har du något så här generellt tips? Hur ska de nyttja sin liksom, rent allmänt sin tid som studenter? Vad tycker du är viktigt? Att har du några tips liksom, förutom de här, alltså, har GitHub-kontot och det här? Finns det några tips du tänker framöver? De går i ettan, har tvåan framför sig här när det kommer till exjobb, kanske projekt eller någonting. Har du någonting de kan ta med sig? Ja, man ska ju aldrig tänka och bara söka jobb som ligger ute på Arbetsförmedlingen, utan titta på det företaget du vill jobba och sök det oavsett om de lägger ut jobb. Håll kontakten med dina klasskamrater. De kommer gå samma resa som ni har, eller som du. Ni var ganska duktiga på det, har jag för mig också. Alltså, er klass var väldigt så här, ni höll väl väldigt bra kontakt, vad jag minns. Vi försökte i alla fall. Ja. Så där, jag har ju inte kontakt med alla, men vi pratar ju många av oss. Och då kan man ju höra hur man gör på andra ställen för att varför man gör... Just då får man den här inblicken, hur jobbar andra? Är det här verkligen rätt? Kanske man undrar ibland. Men då vet man ju inte för man är ny. Nej. Då är det ju bättre att fråga, hur gör ni i Stockholm? Då kanske jag frågar Hans. Eller hur gör ni i Kalmar? Frågar jag Tryggve som är två olika som jag gick med. Mm. Och då säger han, nej men vi jobbar så här. Jaha, ja, men det kanske vi också ska göra. Och kan ha mer för tips? Du tipsade oss om att läsa en termin utbytes. Och så här i efterhand så kan jag väl hålla med om att det borde man göra. Även om det är en kort utbildning. Mm. Om man bara läser 2 år. För man har hela livet på sig att jobba sen. Så att man behöver inte känna att man måste rusa ut i arbetslivet. Så.
Och det kan passa jättebra tycker jag när man kommer upp på årskurs 3 sen. Kanske. Där, för då har man så mycket grundkurser med sig så att det är lite lättare att hitta bra tillfällen att läsa utomlands under det året. Och du, vi har ju faktiskt varit tillbaka lite. Också läst kandidatkursen nu samtidigt som du har jobbat, va? Om jag förstår det precis. Du får komma ihåg att det är bra distansutbildning på Linnéuniversitetet, så man behöver inte känna att ja, nu läste jag inte jag tredje året, men då behöver inte jag känna att jag missade det, utan den finns ju kvar tredje året. Precis. Och det går ju att läsa parallellt och det går att läsa på somrarna och allt möjligt. Eller ja, vissa delar då såklart. Och det är ju ganska vanligt, folk som gör exjobb till exempel, eller studenter som gör exjobb, att man kanske flyttar iväg under exjobbet och gör det till exempel kanske på OF eller någon annanstans. Och sen så kör man exjobbet på distans och så samtidigt som man får en liten inskolning på det företag man gör exjobbet hos. Exjobben är ju jättebra liksom, ingång till arbetsmarknaden också. Nu minns jag inte om det var via något projekt du fick jobb på just Fortnox eller hur det var. Vi har haft en hel del projekt hos dem, men nej. Vi jobbade på, vi var på ett sökmotoroptimeringsföretag i centrala Kalmar, kommer ihåg det. Just det. Ja, det kan vara. Men Fortnox kan jag också, jag kan verkligen rekommendera både OF, Fortnox och Havs- och vattenmyndigheten om det är så att någon letar efter jobb. Kul. Du John. Jag bara tänkte på en annan sak där, om man skulle vända lite på frågan. Just, alltså, är det något du kände när du kom ut som du saknade ifrån utbildningen som blev någon lite chock eller någonting sånt där? Oj, det var ju jättelänge sedan. Okej, fyra år sedan. Ja, alltså något som man alltid kommer att ha svårt för i början är väl just terminologin, att säga rätt, använda rätt ord. Det kommer, även om man har mycket i skolan, så kommer det inte allt bli samma. Det blir som ett eget språk. Det märker man så fort någon ny kommer in i gruppen som inte har jobbat med IT innan. Att, men vad pratar ni om egentligen? När man bara, ja men så här pratar vi varje dag. Det är ju ganska grundläggande så. Men vi hade inte så mycket versionshantering tror jag inte när vi läste. Men det har ni ändrat på nu tror jag. Ja, nu är det från dag ett i princip hela tiden. Och det är ju jättebra. Det är jättebra för det finns ju ingen som, eller ja, det finns säkert någon. Men det finns många som gör projekt utan versionshantering nu. Är det Git upplever du också som används i princip uteslutande, eller är det mycket SVN fortfarande och sådär? Det är så, jag upplever som allt nytt som görs är Git. Sen är det många projekt som ligger kvar på SVN för att det är ändå en process att flytta över om man har många projekt och många Jenkinsbyggen eller vad man nu använder för byggsystem som ska ändras och många som ska med på tåget. Oftast är det nog att det är många som inte vill och vågar byta för att de känner sig trygga i i Subversion då till exempel, om de har jobbat i det innan. Jättekul att du var med. Du, jag har en liten tanke här nu till projektet ni håller på med där, det här med fiskprojektet. Har ni någon form möjlighet så att John kan använda den här applikationen nu? För jag tänkte det fanns stor och liten fisk och John får ju bara små fisk så att han behöver... kul Johan, jättekul. Okej då, kunde inte låta mig. Jag får ju ingen fisk i för sig, så att jag ska inte säga så mycket. Nej, vad jättekul att vara med. Har vi är det någonting du vill tillägga? Eller John, har du någonting med? Nej, jag tycker som sagt kul att se dig. Det var länge sedan. Kul att höra också att det går bra och hur du upplever saker och ting. Så det, jag tror det är jättenyttigt, som jag alltid säger, de här bloggarna för våra studenter och lyssna på sånt här och få en liten bild av verkligheten också. Nu kommer jag på en så här, oförberedd fråga. Har du någon tips på någon du tycker vi borde liksom göra en sån här grej med? Antingen någon av dina gamla klasskamrater eller någon helt annan som du vet om. Som stafettpinne. Precis. Oj, ja. Men jag tycker absolut ni kan fråga dem som jag har gått i samma klass med. För jag vet inte vilka ni har pratat med innan, men Linus Persson håller ju på med apputveckling. Just det. Den är lite speciell och Tryggve håller på med hur man ska få nyheter uppdateras på folk som ska ha tidningen offline. Tror jag, och Hans jobbar med annonsering med cookies och sådana grejer. Så att, gud, nu får jag inte glömma någon. Oskar jobbar med
jag jobbar med React. Så Grymt. de får du absolut Ja, men då har vi kontakta. vi har en lång lista. Det är ju flera år vi ska köra den här kursen som tur är, så vi får väl Ja, bygga på oss lite absolut. efterhand. Så. Tack så jättemycket Elin. Jättekul att du var med. Tusen tack. Och vi ses och hörs vad det lider framöver säkert.